är en anmäld på plats idag. Det är Erik Tegelberg från Gränslös. Det är Jerker Hylle, det är det inte alls det. Johnny Lindström. Var det så? Ja, Lindström står det. Vi har handskrivna papper här så det gäller att tyda i hastighet. Då måste man tyda handstilen. Ja, nu börjar det tätna lite i leden. Det är fortfarande fantastisk tid alltså. Det är under 18.55 går klockan på nu. Ska 16.69. Ja, 19.01. Va? Abdi Hussein från Stocksäter, 16.81. Fantastisk tid, 19.11. Oskar Persson från Östansjö. Och så kommer Walter Pettersson, ja. 16.82, tisaren. Springer på 19.21. 6.99 första dagen. Åh herregud, här går det undan. Ann-Marie Eldholm från Östansjö. På ungefär 19.30. Det är en rysartid. Och så kommer vår 20 minuters löpare här. Aj, aj, aj. Här har det gått alldeles för fort. 19.40. På 16.75 Ulf Karlberg från Stocksäter. En gammal stjärnorienterare som har hittat träningskläderna för kvällen. Och så har vi Torbjörn Persson från Enna Bygg. Om vi såg rätt. Ja, och så kommer en startlöpare, 8.78. Tja Jonas! Jonas Janegren från IF Start. 20.07 ungefär. Så kommer det nästa ungdom från tisaren, 16.80. Jerker, nej, 16.80. Ja, Emil Larsson, ja. 12 år. 16.67. Bra Stefan! Ja, vi är. Stefan Skydd från Östansjö. Ja, det är bara en dam än så länge. Bra Jonas! Men hon sprang ju desto snabbare. Klockan går på 20.35 just nu. Ni ska veta, så springer man på 20 minuter, då joggar man inte. Det kan jag lova. Ja, då springer man på ganska bra faktiskt. De ser ändå oförskämt pigga ut, måste jag säga. Det är det här med att spurta, kunna ge det sista här på upploppet. 11.56 förstod vad det handlade om. Han spurtar. Det var Daniel Linde från Green Cargo. Ja, härligt. Ja, Green Cargo var många av dem. Han var först in kanske där. Green Cargo-löparna. Ja, Bygging var nummer två va? Ja, det var två löpare inne från Bygging var jag. Här kommer nästa dam. 16.99. Mia Lindvall var det. På 21.23. Ja. Jättebra tider. 21-23, det är sådana tider man bara drömmer om. Det är knappt man åker med bil 5 km tror jag. Och här spurtas det. 16-63. Hasse Wiström Stocksäter. Ja, nästa Östansjölöpare. 16-53. Det är på din lapp. Överst. Mats Rydberg i Östansjö. Och så kommer tredje dam, 9.44. 9.44. Angelica Jönsson från Åsbro. Det var nog första Åsbro-löpare tror jag faktiskt. Det kanske inte var några fler med, det vet jag inte i och för sig. Men det var i alla fall, det var en Åsbro-löpare var och det var den första som jag såg. Och så spurtar vi vilt här, 12.84. Bra Sven! Sven Nilsson Start. Det är ett namn jag känner igen. Det tror jag är en gammal kämpe som har hållit på länge. Alltså inte länge idag, men under lång tid. 22-23 ungefär, det är inte lång tid. Ja, det tätnar. Ja, vi tre damer inne, men nu tror jag att det är fler på gång bort i kurvan. Ser så ut i alla fall. Ja, det kan bli en liten spurtis här mellan två stycken. Två stycken yngre kvinnor, säger vi. Vi kallar dem för det. Klockan går på 22.55. Under 23 minuter, det kommer inte att funka. För det är klockan nu, men det är bra nära. Jättebra kämpat. 17.01 först. Emily Wall och sen var det 16.08, kan det vara det? Nej, det var det inte. Noel Helmersson tisaren var det. Vi har 15.84.
15.84, Dag Rydén. Från Östersjön. Ja, är det Green Cargo tror vi? De brukar, de kör så här lite självlysande. 16.95. Ja. Magnus Genegard var det. Grenegard kanske står. Ja, det är den där handstilen. Har vi nästa dam? 713. 713. Therese, nej. Ida Enger från Polsboda. Härligt, det är ju jättebra tider. 23. Jag har aldrig varit i närheten av så här tider. Klockan går på 24 nu. Under start nummer 5.30. Jana Asplund från Stocksäter gick i mål. Och är det någon som är nöjd? 16.41, segertecken. Och det kan mycket väl vara segertecken, för här handlar det om att vinna över sig själv. Henrik Wernersjö. Och här är det härligt. Åh, 7.47 har vi. 7.47. Myra Eriksson från Stocksäter. Härligt. Hon har... Och nu kommer det den hittills yngste 15.98. Han har kraften kvar. 15.98, Filip Sjödin från Stocksäter. Vilken ryttarspurt. Och så Sydnärke Nytts utsände reporter. Ja, har han sprungit hela på 23.39? Ja, Anders Björk är det. Och så kommer vår 25 minuter... Nej, idag vet jag inte vad det är för fel. 24.50 på vår 25 minuters löpare. Jag sa ju före start att de är snuskigt säkra på att hålla tiden. De brukar missa på en sekund. Idag är det, det kanske var medvinden på vägen hem som gjorde att de är 10 sekunder för snabba. Jag ska säga det om Anders Björk som gick i mål alldeles nyss. Sydnärke Nytts reporter. Han gjorde orienteringsdebut för en 3 veckor sedan på en orienteringstävling. Utan att kunna karttecken eller karta eller kompass eller någonting. Det var strångt gjort. 16.94. Den har du. Gustav Lindgren. Var det? Och 16.04. 16.04. Erik Sköldqvist från Green Cargo. Ja, alltså jag har inte koll på alla, men ändå om inte det var den andra Green Cargo som kom i mål. Det kommer lite damer, vi har 12.88. 12.88 har vi. Susanne Nyman från Östersjön. Och så 11.59. Linda Lindvall från Östersjön också, ja. Och så hade vi bygging, var det många bygging va? Ja, det är ett par stycken som står där borta. Ja, de rasar in här, alltså jag vill... Jag vill bara säga det, alltså att de lunkar i mål här på 26 minuter. Det är otroligt snabbt, alltså 26 minuter, tycker jag. Man springer inte där otränad. Hasse Larsson bygger Ingvar. Det blir inte mycket spikat imorgon, det tror inte jag. Han har gett allt idag. Nu har vi mera damer på väg mot mål. 3 stycken. Först är 10.52. Det är Maria Kublin. Ja, hon hade krafter kvar till en lång spurt. Vadå? Ja, Nina Berglund också. 16.66 gick i mål. Nej, det är... Ja, klockan passerade precis 27 minuter. Alltså att, att ja, 15.73. Nej, jo där. Viktor Pertma från Halta Lotta. Halta Lotta hette gänget där. Det var ingen som var halt där i alla fall. 16.30 då. Anna Wallin från Stocksäter. Jajamän. 7.69. Jonas Fallqvist bygger Ingvar. Ja, det är fortfarande jättebra tid, alltså 27.40. Jag vet hur fort man måste springa för att springa på 27.40. Linus var det. Linus Sköldin. Ja, så har vi en knatte till, säger vi. 16.48. Det är Filip Åström från KFM Örebro Friidrott. 28.03 kanske. Jättebra. Det är lite ungdomar där borta. Så man får se upp på de där knattarna. De har så mycket spring i benen så det är sanslöst. Alex är det. Är det Alex som är först? 16.74. 16.74.
Alex Hög, kolla! Vilken fighting face! Och så Amanda Sjödin såg jag också från teasern, väldigt också heter springer ungefär. Ja. Det är underbart, 28.37 klockan på. Är det någon som vill under 29 minuter? Så, Ja, Peter Karlsson Bygg Ingvar. Haft ljuvligt roligt idag. 14.89 då. Då säger vi att det är Linnea Oskarsson från Stocksäter. Fick stryk av klubbkamraten när jag sa det. Jaha, så kan det vara. Har vi mera Bygg Ingvar kanske? 8.75. Bengt Israelsson, jajamensan Bygg Ingvar. Under 30 minuter, det är super. Och så kommer vår 30 minuters löpare. Ja, det är bara 45 sekunder kvar. De är ju helt fantastiska på att hålla tid. Ja, vem var det? Sofia Karlberg Stocksäter hade krafter kvar till en spurt. Ja, 29.30 kommer vår 30 minuters löpare på här. Sämst av alla kan jag säga. Men jättebra, kanon. De som har förut honom kommer i alla fall under 30 minuter. Och det är två stycken damer här som lyckas med det. Amanda står nu på ryggen på en. Under 30 minuter. 29.50. Ska ni under 30 minuter har ni 10 sekunder på er. Och det är ungefär vad Justin Gatlin har på den här sträckan. Så det är väl bara att sätta igång. Och spurta. 30.01. Ja, det är jättebra tider. 30 minuter precis, strax över 30 minuter för 16.55. Agneta Gustafsson var det. Ja, det är ju strångt jobbat tycker jag. Alltså 30 minuter, det, jag lovar att man går inte många meter om man ska springa på 30 minuter. Då får man allt hålla igång. Och 16.06, 30.28 i tid. Katrin Sten, Miljöpartiet, se där ja. Hon hade bråttom till tältet, hon ska stå och dema lite grejer borta för alla er andra sen när ni går dit. Har vi sett någon socialdemokrat? Nej, jag tror kanske att Miljöpartiet fick...